Klockan 23:46 skriver mannen till sin flickvän: "Walla, jag älskar dig bre." 5 minuter senare är mannens liv slut. 60 och Fishy tillhör enligt polismyndigheten en kriminell gruppering i Järva med ett mycket stort våldskapital. De förekommer och har förekommit i flera utredningar avseende bland annat mord, mordförsök och grova vapenbrott. 60 och Fishy tillhör en kriminell gruppering ofta kallad Dödspatrullen, eller i vissa fall kallas de DPs yngre eller Hjulstabarnen av andra i nätverket. Lägenheten på Hjulsta backar har under de senaste åren varit en samlingspunkt för grupperingen. 60 och Fishy blir åtalade för mord och ska tillsammans och i samförstånd med andra personer dödat Ali Stress genom att skjuta honom med flera skott. Åklagare vill alternativt ha de båda fällda för medhjälp till mord. De står även bägge två åtalade för grovt vapenbrott. De har tillsammans och i samförstånd med andra personer innehaft en halvautomatisk pistol kaliber 9 mm som innehållit militära helmantelkulor som används vid ett mord. Den 31 maj 2021 klockan 23:52 besvarades det första larmsamtalet till SOS Alarm om misstänkt skottlossning på Hjulsta backar i Spånga. Första polispatrull kom till brottsplatsen Hjulsta backar 21 cirka klockan 23:58 och meddelade omgående att en man anträffats skjuten i halsen. Mannen var målsäganden med smeknamnet Ali Stress. När polisen kom till målsäganden satt en man in till honom. Mannen var målsägandens lillebror. Det fanns ytterligare 2 personer i närheten av målsäganden. Målsäganden anträffades liggandes på rygg utan synliga livstecken på en gångväg in till en parkering. Parkeringen är belägen in till den fastighet där målsäganden var boendes, Hjulsta backar i Spånga. Målsäganden var skjuten med totalt 3 skott. 2 skott träffar underkäken och 1 skott i halsen. Enligt den rättsmedicinska obduktionen har dödsorsaken varit de omfattande skottskadorna i huvudet och i halsen. På brottsplatsen anträffas 3 stycken patronhylsor. Målsäganden fördes med ambulanshelikopter till Nya Karolinska sjukhuset i Solna där han senare konstaterades avliden. Utifrån vittnesiakttagelser framkom det att det hade skjutits totalt 3 skott och att en eller flera unga, smala, mörkhyade män i mörka kläder skulle ha sprungit från brottsplatsen efter skottlossningen. Ett vittne uppgav för polis att en man efter skottlossningen lämnade brottsplatsen i riktning mot Hjulsta backar 22 och vidare i riktning mot E18. Mannen ska ha burit en pistol. Vittnet uppgav också att mannen ska uppehålla sig i ett buskage på baksidan av Hjulsta backar 22 i höjd med Hiddinge backe 19. Polispatruller kunde konstatera att platsen där offret anträffades även var platsen där han blivit skjuten, det vill säga brottsplatsen. När polisens hundpatrull kom tillbaka till ett skogsparti där polisen initialt hade snurrat runt så sprang hunden direkt fram och markerade direkt vid en sten. Vid kontroll så låg en pistol halvt dold av löv in till stenen. Avståndet från brottsplatsen till anträffade platsen för vapnet var cirka 260 meter. Polishunden vid vidare sökning i närområdet sprang direkt fram och markerade vid ett buskage nära en svart plastsäck. Plastsäcken visade sig innehålla en mörkblå luvtröja med ärmarna vända ut och in, svarta Adidas-byxor vända ut och in, ett par svarta skor i storlek 44, ett udda par gråsvarta handskar, en svart magväska samt en svart buff. Undersökningarna vid NFC har renderat i totalt 20 stycken DNA-träffar som kunnat identifierats till 60, Fishy, Myran samt 60s lillebror. Myran och 60s lillebror var tidigare misstänkta i ärendet men avskrevs. På den anträffade pistolen har DNA från 60 och Fishy påvisats. På plastsäcken har fingeravtryck tillhörande 60 säkrats.
NFC har konstaterat ett samband mellan den anträffade pistolen och en kula från ett annat ärende. Den kulan anträffades vid ett annat mord i Hjulsta, vilket inträffade drygt 2 veckor tidigare, Hjulsta backar 17, 12 maj 2021. Skjutavståndsbedömningen vid mordet på Ali Stress har gett minst ett av de 3 skotten har avlossats på ett avstånd mindre än ett par decimeter. Sammanfattningen utifrån undersökningarna på NFC: det anträffade vapnet är den pistol som användes vid mordet på Ali Stress. Vapnet var vid anträffandet skarpladdad. I vapnet satt ett magasin med 8 patroner. På vapnet och vänster sida av kolven påvisades DNA tillhörande misstänkt 60 och Fishy. På en av de 3 patronhylsorna på brottsplatsen så påvisades DNA tillhörande Fishy. På tröjan, handskarna och magväskan, vilka låg i den anträffade plastsäcken, så har det säkrats tändsatspartiklar med samma typ av sammansättning som från patronhylsa från brottsplatsen. På plastsäcken har fingeravtryck tillhörande 60 säkrats. På kläder, handskar och buff har DNA tillhörande 60 och Fishy säkrats. Mordvapnet. Det beslagtagna skjutvapnet är en halvautomatisk pistol av märket Walter, modell PPK i kaliber 9 mm med utplånat tillverkningsnummer. Vapnet har använts vid brott mot liv och hälsa, mord, cirka en timme innan det anträffats av polis. När vapnet anträffats var det skarpladdat. Det ligger då öppet i en skogsdunge i ett bostadsområde. Pistolen har varit försedd med märkning som avlägsnats eller gjorts oläslig. Avlägsnanden av sådan märkning försvårar eller förhindrar spårning av vapnets ursprung eller försörjningsväg fram till beslagstillfället och kan ses som en indikation på en miljö där vapnet typiskt sett kan befaras komma till brottslig användning. Samtliga patroner som satt i vapnet är skarpa och bland patronerna finns patroner med militär helmantelkula. Under utredningen har det inga uppgifter framkommit som tyder på att de misstänkta och målsäganden ska ha haft kontakt innan brottet. Ali Stress har dock av polisen kopplats tidigare till nätverket 24K som har haft en pågående konflikt med dödspatrullen som 60 och Fishy är kopplade till. Enligt uppgifter ska Ali Stress ha lämnat det livet bakom sig, så det finns inget uppenbart motiv för gärningen. En teori är att männen vill skaffa sig ett namn och ha ett visst typ av rykte inom den undre världen. Efter mordet ska 60 och Fishy samt andra gängmedlemmar ha åkt till Danmark under sommaren. Där tillsammans med allierade lokala gäng är de misstänkta för flera olika grova brott. Fishy är tydligen parallellt misstänkt för försök till mord och grovt vapenbrott i Danmark och är villkorligt häktad. Detta ska ha skett 28 juli 2021 i Danmark. 60 efterlyses 1 augusti för mordet på Ali Stress. 60 och Fishy är vid den tidpunkten tillbaka i Sverige när de och en annan man kontrolleras den 28 augusti 2021 på Kungsholmen där 60 bär skyddsväst. Detta är alltså 3 dagar innan mordet på Alpo och mordförsöket på svensken från rivaliserande gäng. Men polisen får inte fram efterlysningen på grund av tekniskt strul. 3 dagar senare är de inblandade i ett nytt mord och mordförsök. Rättegången är nu slut och vi väntar på tingsrättens dom. Vad tror ni om det här fallet? Vad är motivet och tror ni de kommer fällas för brottet?